Hej och välkomna till denna podd där vi pratar om digitala möten och digital engagement. Många företag använder ju en engagementplattform för att kommunicera med sina onlinekunder och då gör man det oftast på enklast möjliga sätt. Alltså man sätter inte upp några specifika regler utan man erbjuder chatt till alla besökare på alla sidor. Och det kan ju vara lite synd om man har investerat i en plattform som kan göra så mycket mer. Man kan sätta upp anpassade triggers för att då få erbjuda mer personifierad hjälp eller komma med mer träffsäkra erbjudanden som då ökar konverteringen. Ja, absolut. Och särskilt om man kopplar ihop det med ett CRM-system i bakgrunden till exempel och utnyttjar den informationen under datat man har där. Ja, för då kan man ju komma med riktigt riktade personifierade erbjudanden som bygger då på kundens historik då. Och om man då tittar på hur skulle det kunna se ut, Jan? Ja, en sak som är viktig att nämna tror jag det är också att det handlar lite grann om synsättet och det här vi pratat om innan om hur olika avdelningar är väldigt uppdelade och i lite silos. Att en chatt ses som en servicekanal. Man lägger upp den och så väntar man på att en kund ska höra av sig. Och man kanske inte tänker så mycket på att när väl kunden är i ett digitalt sammanhang och är på vår webb så kan ju vi faktiskt utnyttja det tillfället och också sträcka ut en hand till kunden. För vi vet ju så mycket om kunden. Eller hur? Ja. Absolut. Så att, och utnyttjar man då egentligen den tekniken, precis som du säger, som finns i Digital Engagement-plattform så behöver ju inte en banner som vi kallar det för säga hej vill du chatta med oss utan den kan säga så mycket mer. Och några exempel är ju till exempel om du är inloggad kund och du är kund i ett försäkringsbolag så kan ju CRM-et ha information om givetvis vem det är, vad du heter och så vidare. Men de kan också se vad du har för försäkringsengagemang och kanske se att du skiljer dig från en annan kundgrupp som är väldigt lik dig. Det vill säga alla de kunderna som påminner om dig, de har också en allriskförsäkring. Men du saknar det. Så att, och då kan ju en chattbanner istället säga hej Stellan, kul att du hälsar på oss. Jag ser att du saknar en allriskförsäkring hos oss. Skulle vilja prata med någon om det. Då är ju steget mycket kortare att man hoppar på det erbjudandet när man skulle börja från scratch. Precis, och då har vi ju ett säljfokus mycket mer än att vi har ett rent bara servicefokus då. Så det är ett exempel. Du kanske har någonting som precis har bokat resa? Ja, just det. Det är dags att börja komma ut och försöka resa lite igen. Och då är man ju väldigt bra när man bokar sin resa på... Företagen är bra på att merförsäljning, att kanske sälja in extra bagage eller utflykter och försäkringar och sånt där. Men när väl det är gjort och man kommer in på hemsidan igen, man loggar på, så finns ju det här erbjudandet kanske att man lägger till bagage. Men det skulle vara helt annorlunda om systemet då vet vem jag är och kanske inte har lagt till det här bagage eller de här utflykterna, att det då får ett erbjudande i form av kanske en pop-up eller något sånt. Vill du lägga till lite mer bagage eftersom systemet känner att jag inte har gjort det, jag har inte bokat några utflykter, de kanske rekommenderar några utflykter där till den destination jag ska komma på. Det är ett väldigt praktiskt exempel och då kopplar de mig direkt till en person som kan det här. Just det. Med försäkringar, eller så kanske den är helt automatiserad process där man bokar. Det öppnar inte upp någon kanal utan man kanske går vidare bara till en bokningssida. Precis, och det går ju att använda dynamiskt i en engagementplattform att ha människor tillgängliga. Då kan du erbjuda personlig hjälp. Har du inte personer tillgängliga då kan man liksom via olika snabbval boka upp den här produkten eller tilläggstjänsten. Ja. Många gånger är det så att när man bokar en resa så kommer de här alternativen kanske när man gör sin bokning men då kanske man redan lägger ut så pass mycket pengar så att man tackar nej till saker som man direkt känner inte är man är mer villig att köpa nästa gång man går. Eller hur? Man går in för att man vill ändå kolla när gick flyget och så vidare. Och då kanske man är mer mottaglig. Är det telco till exempel, men kunden besöker sidan och är inloggad, då kan vi via CRM också pusha erbjudanden om olika typer av paketeringar. Jag kanske har min mobiltelefon och mitt mobilabonnemang hos en telco-kund, men jag kanske inte har bredband hos dem.
Då kan det komma upp en pop-up som säger hej, kul att du är här och hälsar på. Vi ser att vi har ett erbjudande om bredband till just dig idag. Vill du prata med en expert på det? Och så fångar du upp den. Och det gör ju också att har du den analysmotorn som många har i riktigt bra engagement-plattformar, så kommer ju också medarbetaren få den informationen. Här har vi en kund som är på den här sidan. Här har du CRM-informationen. Han eller hon är intresserad av bredband. Och så kan du mycket, mycket snabbare hjälpa till. Så det finns massor av sådana här olika typer av smarta saker som man kan addera till sin engagement-plattform. Man går från att vara reaktiv till mer proaktiv. Absolut, och att utnyttja då kraften i att kunder faktiskt besöker er butik och vänder proaktivt ut till kunden istället för att bara vänta på serviceärenden. Okej, vi träffar gärna och pratar mer om de här möjligheterna. Och fram till nästa avsnitt så får ni ha det skönt ute. Kanske se om vi kanske inte hinner något mer avsnitt innan semestern kommer igång här. Man vet aldrig. Nej. Solen skiner idag i alla fall. Ha det så bra, så hörs vi nästa gång helt enkelt. Ha det gott. Hej. Hej.